Det har pratats om en börsnotering under en längre tid och idag uppnåddes denna milstolpe. 33 000 nya aktieägare, 15 aktier tilldelade, boken övertecknades flera gånger. Hur kändes det att ringa i klockan, Jakob? Ja, men det kändes otroligt. En milstolpe naturligtvis på vår resa, så otroligt kul att vara här och en bra start. Ni har ambitiösa tillväxtmål. Hur ska ni göra för att nå dem? Ja, men väldigt mycket av vår tillväxt är faktiskt inneboende tillväxt. Det handlar om att fortsätta göra det vi gör idag egentligen. Så ser väldigt mycket fram emot att komma tillbaka till verksamheten på måndag. Kommer ni lyckas nå dem då? Absolut. Och varför vänder sig kunder till er? För att vi har väldigt bra produkter och väldigt bra service. Vi är specialiserade på det vi gör. Vi har ju många konkurrenter, bland annat storbanker, men vi gör det bättre än de flesta konkurrenter. Och det gör ju att vi kan fortsätta växa och ta marknadsandel. Vad är det ni gör bättre? Service, erbjudande, all of it. Har du provat att ringa storbanken på länge? Ja, men vi har varit specialiserade på det vi gör i 20 år. Det är klart att vi blir jätteduktiga på det vi gör. Det här är ju inte kärnaffären för storbanken till exempel. Hur ser en typisk kund ut hos er? Våran snittkund är verkligen genomsnittssvensken, norrmannen, finnen, dansken. Man är 48 år, man tjänar i linje med det nationella snittet, man äger sitt boende i linje med det nationella snittet. Så det är verkligen medelsvensson. Och hur många av antalet kreditförfrågningar beviljar ni? Jag har inte den siffran top of mind, men jag skulle gissa att det är kanske 25%. Och hur många säger ni nej till? Ja, resten då, 75%. Och hur påverkar kreditförlusterna har ju gått ner för er. Och vad händer om de skulle börja öka igen? Ja, men vi är ju en cyklisk industri, så är det ju. Nu ser vi hur makrovärden har blivit mycket bättre och då går ju kreditförlusterna ner. Vi har ju väldigt god kontroll över våra kreditförluster. Det är ju en av de sakerna som särskiljer Noba i marknaden skulle jag säga. Och du har ju varit med vid konsolideringen med Bank Norwegian och Svensk Hypotekspension. Ser du att ni kommer delta ytterligare i en konsolidering av nischbanker? Ja, vi har gjort 2 jätteframgångsrika förvärv under de här sista åren och jag hoppas verkligen att vi kan fortsätta göra något förvärv framgent också. Om vi hittar rätt tillgång. Sen har vi tagit en marknadsledande position så jag vill tro att vi får se de flesta tillgångar som är till salu och se om vi kan göra något bra av det. Och vilka skulle passa in i er verksamhet? Ja, men där tycker jag att vi har skapat flexibiliteten att vi skulle kunna ta in ett helt separat bolag. Vi hade kunnat köpa en portfölj, vi hade kunnat köpa någonting som linjerar med den nya strategin till exempel inom SME-utlåning. Så att det finns väldigt mycket flexibilitet. Det gäller att hitta rätt möjlighet bara. Låga KI-tal, de skvallrar ju om att ni är en effektiv organisation. Hur har det blivit så? Vi har varit i privat miljö i 7 år och lagt otroligt mycket kraft och resurs på att göra en replatforming av det gamla Nordax-benet. Sen har vi köpt Bank Norwegian och gjort en fullständig integration. Skapat otroligt mycket effektivitet i det. Vi har lagt mer än 1,5 miljard på att bygga den här plattformen så vi är liksom helt uppdaterade. Vi har ett kärnbankssystem över produkter, över geografier, över brands. Det är få som har det. Och hur arbetar ni med digitalisering och AI? Det gör vi ju varje dag. Det är klart att AI går ju väldigt fort framåt och där ser vi ju väldigt stora framsteg även internt hos oss. Så det är ju superspännande, verkligen. Och Riksbanken de sänkte räntan tidigare i veckan. Ni har ju rörlig ränta och tjänar på ett högt ränteläge. Hur hanterar ni dagens ränteläge och speciellt om det skulle stanna på dagens låga nivåer? Nej, men vi är till skillnad från storbankerna så är det så att vi tjänar inte på att det är ett högt ränteläge. Jag tycker att det här är ett ganska bra ränteläge för oss. Så att det är ju en stabil miljö vi är just nu och det är kanske det viktiga för oss. Stabilitet. Och hur står ni i ett läge där räntan stiger snabbt då? Räntan stiger snabbt och påverkar det hushållen och det är klart att då blir det ofta tufft för människor. Vi såg makrokrisen 2022-2023 där räntan gick upp 4 procentenheter snabbt. Det blev jättedyrt för alla som hade bolån och det är klart att affordability för människor gick ner och då ser man ju det i våran cykliska industri också. Nu är vi i en normaliserad miljö och då ser vi hur det förbättras.